Hej och välkommen till Symbals frukostseminarium. Idag ska vi prata om ett av mina absoluta favoritämnen och det är change management. Och vi har en gäst i studion. Det är Britt Bergfors som är här med oss idag. Och det ska bli jättespännande att prata med dig. Innan vi kör igång ska jag bara säga det att vi har en chatt öppen. Den kan ni ställa frågor i, lämna synpunkter och liknande. Men som ni säkert förstår så kan Britt och jag inte svara på dem nu eftersom vi sitter här i studion. Så att efter inslaget så kommer vi att sitta vid spakarna och svara på era frågor. Och vi kommer väl ha den öppen ungefär en halvtimme efteråt. Så att det går bra att ställa lite frågor också till Britt framförallt då, som kommer vara tillgänglig. Nog om det. Välkommen Britt. Tack så mycket Peter. Det ska bli spännande att prata med dig. För du är ju så kallad change management professional. Det låter ju väldigt bra tycker jag. Och du är speciellt välkommen därför att vi har ju stött på varandra vid några tillfällen tidigare. Du jobbar på IKEA. Du har jobbat på IKEA i många år. Jag antar att vi kommer att referera lite till dina erfarenheter därifrån och lite kring teorierna kring change management och så här. Men du ska få börja med dig själv. Så jag tänkte, varifrån kommer du och liksom din liten bakgrunden till det här och varför du jobbar med change management? Ja, om vi ska ta den väldigt långa historien så kommer jag från Norrland. Ja, det är en bra början. Det är en bra början. Men som du sa så har jag jobbat på IKEA i väldigt många år. Jag började när IKEA tog fram sin förändringsmodell som inspirerades av andra modeller som vi kanske kommer till lite senare. Och jag var också med och pilotade de första modellerna och fick så att säga stoppa mina fingrar ner i syltburken och lära mig. Och vi lärde oss på IKEA. Jag tyckte det var jätteroligt att jobba med just människor, för det är ju människors förändring som vi pratar om när vi pratar om förändringsledning. Och inte minst ledarskapet i det hela. Så att jag har fortsatt och vidareutbilda mig och certifiera mig på flera olika certifieringar och är engagerad också i olika nätverk inom förändringsledning. Kan du nämna några nätverk som du är med i? Ja, jag är med i ett nätverk som heter Association for Change Management Professionals som är också de har tagit fram en standard för förändringsledning och de försöker också bygga professionen förändringsledning eller Change Management Professionals. Så de har en global förening som jag är aktiv i och de har också en svensk chapter, en svensk dotter eller systeravdelning där jag också är aktiv. Ja. Vi kommer ju landa i det här och borra ner i det här i professionen då, change management, och prata både teori och praktik. Vi är ju extra nyfikna på praktiken. Men jag tänkte innan vi gör det så har du berättat för mig att du spelar golf. Mm. Och att du spelar ganska mycket golf till och med. Ja. Vi satt här innan programmet körde igång och du berättade för mig att du spelar. Inte nu i december då, men. Nej, men i övrigt, ja. Alla ja. Tider på året i stort ja. Sett utan över själva vinterhalvåret. Om du får göra en sån här, det kanske är en taskig brygga, men om du gör någon koppling mellan ditt golfspelande och change management. Finns det någon sån koppling? Överhuvudtaget om du ska i någon idrott ska bli bättre så krävs det oftast att du förändrar dig som individ. Att förändra, och nu pratar vi golfspel, då pratar vi om en sving som går på en split sekund. Då måste saker och ting sitta i muskelminnet. Så min stackars tränare Andreas Wald har många gånger när jag har varit frustrerad och jag själv går igenom förändring. Håll i, håll ut. Det kommer bli bättre. Men innan det blir bättre så kommer det också bli frustrerande för dig som individ. För vi behöver bygga den här repetitions- och muskelminnet tillsammans. Så absolut, jag erfar och jag vet varför jag reagerar så som jag gör. Eftersom jag också har professionen förändringsledare. Inte minst frustrerande. Men en god lärare har jag. Ja, det här med frustrationen är ju en av anledningarna kanske till. Jag funderar på, jag tänkte, vi har ju
Vi pratar ju om på Symbal också om change management. Vi har ju valt att liksom fokusera på kommunikationen och lärandet som stödjer förändringsprocesserna. Men hur skulle du, om du får ringa in den här som en disciplin, varför behövs det här med change management? Och då tänker jag inte inom golfspel utan kanske mer inom företagarvärlden eller organisationsutveckling så här. Jag tror att vad man idag vet om rent teoretiskt och även faktabaserat genom research är att man lyckas bättre med förändringar om man kan göra det på ett strukturerat sätt. Det finns ju olika modeller absolut, men om man kan hålla sig till en struktur och säkerställa att man också har kompetens inom det området och att du har faktiskt applicerat strukturer i verkligheten. Precis som jag har gjort. Jag har ju lärt mig. Jag har gjort massor med misstag. Och jag har ju också lärt mig utav det. För det som är det svåra med förändringsledning, det är just att vi har med individer att göra. Och vi som individer reagerar olika. Beroende på vår historia, vår erfarenhet, våra tidigare förändringar. Så har du den erfarenheten då och du har din verktygslåda som förändringsledare. För det vi till synes och sist vill komma fram till, det är ju att vi gör en förändring. Att vi får ut affärsnytta med om vi gör det i företagsvärlden då. Att vi får ut den nytta som vi vill se. Det är ju rätt intressant det du är inne på här nu, för det funderar man ju många gånger på, jag inklusive mig då, när jag pratar med kunderna om det här med vilka förändringsutmaningar de har och så vidare. Att vi har teorin på ena sidan och sen har vi praktiken på andra sidan. Och det här du säger att vi alla individer, det stökar ju till det, för att modeller, teorier är ju abstraktioner av verkligheten och beskriver ju egentligen, är ju bara någon slags ramverk som vi ska förhålla oss till. Ja. Och det finns väldigt många modeller man kan använda sig av. Och jag vet att IKEA har ju valt några modeller, jag tror det är helt rätt. Det här med att man liksom väljer ut ett par stycken, för många gånger hänger de väldigt tätt ihop och de representeras av liksom samma grundforskning inom beteendevetenskap och psykologi och sånt här. Men att man skapar ett gemensamt språk inom organisation tror jag är en central faktor. Men om du fick välja då, har du någon sån här favoritmodell som du ofta jobbar med, som du tycker att den ger mig det här stödet för att både planera och kommunicera kring förändring? Det finns ju som du sa otaliga modeller. De bygger i princip på de tre metoderna. Alltså vi ska förbereda för förändring, vi ska planera förändringen, vi ska genomföra förändringen. Vi ska se till att förändringen verkligen kommer till stånd. Inte springa iväg till nästa shining pool star, utan vi ska se till att hålla i och hålla ut i förändringen. IKEAs egenutvecklade modell har tagit inspiration utav Process, trestegsmetod, som är just planning for change, managing change och reinforcing change, som i sig bygger sedan på individens sätt att ta sig igenom förändring, som de kallar ADKAR, som har då fem olika steg. Vi i all entreprenörsanda har valt 4 av de 5. Och som av en händelse så jobbar då Symbal med exakt samma modell. Exakt. Som av en händelse. Nej, men jag tänkte just fråga det, för den här ADKAR-modellen, den är ju väldigt snarlik. Ja. Den pratar ju egentligen om ur ett individperspektiv, vilka steg måste du ta dig igenom för att slut landa i ett nytt beteende. Mm. De är väldigt likartade, men ni har alltså valt den här som vi då kallar för förändringstrappan och som ni kallar för fyrstegsmodellen. Ja. Fanns det någon anledning till det? För ADKAR är mer väletablerat och det finns i hela världen och så vidare. Men ni kände att här behöver vi någonting eget, eller? Ja, och där är ju en avvägning med att ska vi utveckla någonting själva eller ska vi ta någonting utanför? Fördelen med att utveckla någonting själva och kanske inspireras snarare av andra modeller som ADKAR i det här fallet är ju att vi bygger det. Det blir som en, vi bygger det internt, och när du är med och får vara med och bli engagerad och motiverad att få bygga någonting, då kommer du att använda det. Och det är ju också en del av förändringsledningen att vi ska motivera och engagera
och inte göra förändring mot någon utan med någon. Så att, där säger du någonting som jag tycker är väldigt intressant, för att det här med change management, att få det som en del, det här med att vara change management professional och så vidare, det är ju ett fenomen, menar jag, som har vuxit under 2000-talet, de sista 20 åren. Ja. Det fanns inte så mycket tidigare. Helt klart. Och en tanke som gör det blir sådana här metaresonemang, det är att det behövs change management för att börja jobba med change management. För det är det du säger egentligen. Ja, ja, och det som jag tycker är positivt med IKEAs version av det här, att ni då när det begav sig i början av 2000-talet också la väldigt mycket energi på att förstå det här och utveckla er egen modell som ni kunde använda. Det blev ett ägandeskap och så vidare. För att det ser man ibland, eller vi stöter på det ibland, att man har en change management terminologi, man har valt vissa modeller, men man har inte riktigt tagit det till sig att börja jobba praktiskt med det. Och där finns väl en del fällor där också, tänker jag, att man har en modell och att man låter modellen styra och att man liksom tappar fokus på verkligheten. Har du varit med om det någon gång? Ja, du ser att jag ler lite grann. Jag har gjort de misstagen, absolut. Och jag kom ihåg i början när vi var i ett stort program med många förändringsledare som blev tilldelade till olika förändringsprojekt. Och då följde vi slaviskt våran verktygslåda. Vi använde alla verktygen i verktygslådan och ja, awareness. Ja, men jag skulle kunna vilja veta lite mer om den här förändringen. Så, nej, är du intresserad nu? Nej, det går inte, för det ska hända om 2 veckor. Så att vi applicerade modellen slaviskt, och det är ju såklart, det förstår vi ju nu, att så går det ju inte. Vi är ju individer. Vi reagerar olika snabbt för olika saker, och vi behöver olika saker. Så det har... Lessons learned. Jag har också sett det, och faktiskt också använt det så, för att vi brukar ju använda den här fyrstegsmodellen, awareness, interest, trial and adoption. Och den är ju väldigt bra när du förbereder dig inför att du ska genomföra en förändring. Vad är det för olika delar vi behöver förbereda för att ta människor igenom de här olika stegen? Men det är precis som du säger, den här modellen är ju egentligen utvecklad på individnivå. Och aggregerat så är det ju då, om det är 1000 individer, så är det ju egentligen 1000 trappor. Ja, exakt. Samtidigt. Ja. Så att vad man kan möjligtvis ha som ambition, brukar jag säga, det är ju att så synkroniserat som möjligt försöka få folk att befinna sig ungefär i samma fas. Ja. Men så är ju inte verkligheten. Men det är ju det som är ambitionen med change management, att försöka hjälpa folk genom de här. Och det är teori och praktik krockar lite ibland med varandra där. Jo, och man, precis som du säger, att olika individer, så att det, om du tänker dig 1000 trappor, så kommer ju alla vara på olika steg i den här trappan. Men vi behöver göra det någorlunda synkroniserat för att också vara effektiva i vårt förändringsarbete. Vi kan inte utbilda en individ per gång. Men vi kan se till att om vi behöver utbilda, vi behöver bygga på kompetenser hos en individ, så kan vi se till att att alla individer som går in i klassrummet, nu pratar vi i vuxna livet, inte om att sätta oss i klassrum och lära oss saker och ting. Det är ofta så att vi behöver lära oss på jobbet när vi faktiskt utför en arbetsuppgift. Men vi vill ju se till att den individen vet varför gör vi det här, vad är det vi ska uppnå, har fått ställa alla sina frågor, har fått stöd från sin chef, sin linjechef, förstå vad vi ska få ut av det här, kan bidra till det. Så alla de här sakerna utreda när vi väl kommer till utbildningsinsatsen. För då ska det vara klingande klart. Då ska vi inte fråga varför längre. Då ska vi bara lära oss någonting nytt. Jag brukar säga det, att den här modellen, en grej som man kan komma ihåg. För det första då, det som vi redan sagt, att det är en abstraktion av verkligheten. Men en sak man inte kan göra, det är att ta några genvägar i modellen. Det är sant. Du kan inte gå från awareness till adoption. Eller från interest till adoption. Du måste gå igenom alla stegen. Ja. Och det är väl en sån där som man nästan aldrig kan komma bort från. Att där har den ett bra svar. Ja. På den nivån. Men jag tänkte på det här med change management expert eller professional eller specialist eller vad du nu kallar. Det finns ju lite community då som bland annat är kopplat till de här nätverken som du är med i. Men vad den här funktionen, change management experten, var ska man placera den i ett större företag, tycker du?
Ja, det tråkiga svaret är på den frågan är beror på. Ja. Men jag tror så här att när jag pratar med mina likasinnande kollegor inom nätverk och så, förändringsnätverk, så man placerar det ibland inom HR eller People and Culture som det numera också kallas. Man ibland placerar det inom strategi och innovation. Ibland så placerar man inom ett projektkontor. Det beror egentligen på hur mogen är man med förändringsledning och vilket stöd är man van att ge individerna i organisationen, tror jag. Så det beror på, har man en modell, en metodik, har man det inte, vad är det för typ av förändring man ser framför sig i företaget som komma skall. När vi byggde upp vår förändringsmodell på IKEA så stod vi inför gigantiska förändringar inom vår varupåfyllnadskedja. Där vi skulle bedriva ett 20-tal projekt som påverkade 50-60 000 medarbetare med förändrade arbetsmetoder, förändrade IT-verktyg, förändrade processer, i vissa fall till och med förändrad organisation. Och det är såklart om vi skulle lyckas med allt det, där vi påverkar så mycket många individer, så var vi tvungna att liksom ha en verktygslåda och lära oss det här för att realisera affärsnytta, såklart. Men jag tänker, det kan jag ju förstå att man liksom, där det behövs, det är en bra utgångspunkt. Men, ja. men om vi går lite djupare då och tittar på det praktiska arbetet för dig då som är förändrings- eller change management specialist. Hur jobbar du med vem? Jag antar att det första fokuset är kanske linjechefer. Stämmer det? Eller vem är det du adresserar med din kunskap, ja, och dina verktyg? Om jag tittar bakåt historiskt så har jag ju varit i projekt som förändringsledare. Där jag faktiskt har jobbat med projektledningen och tagit ansvar för okej, vi ska ha ett IT-verktyg. Men vi ska också få människor att använda det verktyget. Jag har jobbat i program som förändringsledare. Där vi har säkerställt att alla projekten kommer ut med samma takt och inte springer över varann i dörren. Så att vi är också säkerställer att vi inte har för många förändringar som sker samtidigt mot samma individer. Jag har också jobbat inom IT eller digital organisationen där vi har genomgått en gigantisk digital transformation där huvudsaken har varit att stötta ledare. Men hur ska jag nu tänka när jag inte längre vet kanske exakt hur det ser ut i det framtida lägret, utan jag vet ungefär vilken vision vi har, vi ska gå i den här riktningen, men jag som ledare har inte svaren. Och då har jag stöttat linjechefer i hur ska vi tänka när det gäller förändringsledning? Hur ska vi tänka när individer går igenom svåra och stora förändringar? Vilket stöd behöver vi ge? Jag förstår när du säger stötta då. Jobbar du med, så att säga, inom ett kollektiv, en grupp chefer inom ett visst område? Att du jobbar med dem som en grupp eller jobbar du individuellt eller både och? Både och. Så du kan börja med att jag går in i ett management-team och pratar om förändringar där de har bett mig om hjälp. Hur ska vi tänka här? Och sedan har jag ju erbjudit min hjälp om det är någon linjechef som behöver ett bollplank helt enkelt. Nu har jag det här bekymret. Hur löser jag det i min förändring? Så det är mest som, ska vi säga, som specialist, coach, stöd. Ja. Inte så ofta operativt att du håller i någonting som ska genomföras, utan det... Nej, som jag brukar säga när jag utbildat projektledare. Ni är jätteviktiga, men det är inte ni som ska prata om förändringen. Det är inte er röst som individerna i organisationen behöver höra. För det finns en röst för förändringen och det är oftast en seniorledare som pratar om varför gör vi förändringen. Mm. Och sedan den direkta chefen, den direkta linjechefen som säger nu ska vi ändra detta och förklara varför och se till att jag har allt stöd jag behöver som individ, att jag får utbildning och har tillräckligt med kompetens. Så det är ju de två rösterna som behöver vara i förändringen. Det är inte alla som
är bekväma med det. Eller som en ledare sa till mig, nej Britt, jag tycker inte om att krama folk. Nej, det är inte det du ska göra heller. Det här är intressant. Jag tänker på det här med förändringskommunikation som en del av change. För du har jobbat med förändringskommunikation också. Mm. Inte bara så att säga, eller bara, du har stöttat chefer och så vidare, men du har också jobbat med kommunikationen. Ja. Kring ett förändringsprojekt eller någonting som ska genomföras på IKEA. Om vi börjar där, varför är förändringskommunikation viktigt? Jag tror som någon ledare klokt sa att om vi inte kan förklara vad det är vi försöker, vad vill vi uppnå? Alltså varför vill vi förändras? Vad vill vi uppnå? Vad är det för vi vill se hända istället för det som vi gör idag? Om vi inte kan förklara det, och det är ju, kommunikation är ju tvåvägs. Så om vi inte kan informera och sedan svara på frågor, för det kommer ju frågor. Men hur ska detta funka? Men ska vi sluta göra det eller ska vi göra någonting nytt? Eller om vi inte har förmågan att förklara det, så kommer vi inte heller lyckas med förändringen. För då vet ju inte jag som individ vad jag ska göra istället. Jag tror ju att det jag gör är rätt. Så otroligt viktigt med kommunikation och att den är tvåvägs och inte envägs. Det är mycket bra att du säger det. Nej, men det är just i den här interestfasen är ju dialogen otroligt viktig. Att man, ja. Och att man faktiskt, om man tänker till innan man kör igång, så kan man nästan förutse åtminstone vilka som kommer vara de vanligaste frågorna, ja, som kommer att dyka upp, och faktiskt förbereda sig inför att hantera de frågorna. Så att man uppmuntrar till dialog. Mm. Inte bara reagera på det som folk frågar, utan också faktiskt ställa frågan eller inspirera folk att prata om det här nya för att... Ja. Tömma magasinet så att man kan gå vidare, så att man får ut allting på bordet. För det är ju förändringskommunikation, det är en del av change management, men det är ju många andra delar också. Oh ja. Så vad är det för andra viktiga aktiviteter om man ska få förändring till stånd som du tycker skulle vilja peka på? Ett par stycken. Dels så måste vi se till att vi har någon, här i förändringsledningen så brukar han prata om sponsor. Alltså det finns någon som en ledare som har en fantastisk idé som vill göra någon typ av förändring och realisera den affärsnytta som vi ser. Den individen behöver också prata varmt för varan. Den individen, jag tar den här lilla prillen ni har här, ja, skakar om i organisationen och vad händer? Jag ser ju snöflingorna här rör sig ner och täcker botten. Det ser ut som de har hamnat på helt olika ställen. Men det har förändrats. Det har förändrats. Det är rätt. Samhället här inne, nu är inte det här en stad. Jag brukar ha en sån med en stad i. Där det bor folk. Du förnöjer dig med tomten idag. Ja, jag förnöjer mig med en. Han är viktig idag. Ja. För det är en han. Så när ledarna skakar om i organisationen, skapar kaos, så behöver vi också förstå att ja, det behöver vi göra, för vi behöver ju, digitalisering går i allt snabbare takt. Vi behöver ju förändras utifrån kundens perspektiv, vad vill kunden ha här och nu. Vi behöver vara relevanta. Mm. Så vi behöver ju också förändras i allt snabbare takt. Men då är det ju också extremt viktigt att vi har sponsorer som också prata för den här varan, och det är deras röst som betyder något. Det är deras röst som vi lyssnar på när det är, vi pratar om varför. Varför behöver vi förändras? Och sen är det ju linjechefen som behöver prata om, det är ju en annan sponsor så att säga. Den direkta linjechefen. Hur ska det här fungera? Alla linjechefer behöver ju skapa sina nätverk och de behöver säga samma sak. Och här spelar ju en förändringsledare en stor roll, för att kan ju också samla ihop de här linjecheferna. Kommer ni ihåg nu vad ni ska säga när vi har skakat om? Mm. Så måste vi vara tydliga med organisationen. Så det är helt enkelt att påminna dem om betydelsen av vad de säger, att de faktiskt syns på scenen. Ja, exakt. För jag läste någon sån här undersökning i många år sedan nu, men det bekräftar precis det du säger, att det här med, ja, det var någon av de stora konsulthusen som hade gjort en väldigt bred undersökning. Då såg man det att det som var nummer ett av alla åtgärder inom förändringsledning
förändringsarbete, det var toppsponsoring. Ja. Hade man den, om det nu är tomten, längst upp på plats ja. Och den personen ställde sig upp och pratade för varan, så hade det störst enskild effekt mot alla andra insatser som jag gjorde. Så att, och så är det fortfarande. Ja. Jag antar att du refererar till Process Benchmarking Study som är gjort i 20 år tror jag snart. Ja, det där det är som topp, har varit topp ett, alltså sponsorskap. Sen är ju lärande viktigt om det är så att vi ska få ny kompetens. Då behöver jag som individ känna mig trygg med att jag kommer få utbildning på ett eller annat sätt. Så det är ju också en viktig och hålla i och hålla ut. Jag tänkte på en grej som du och jag pratade om innan vi gick in här. En av de stora, som jag tror både du och jag har upplevt, att en av de stora utmaningarna inom den här, inom förändringsarbete generellt sett, är att man rent mentalt ställer in sig på att det är ett projekt. Mm. Och många gånger så upplever jag att när vi har pratat med våra kunder att nu ska vi genomföra det här och för det så behöver vi en ny process eller ett nytt IT-verktyg, en ny applikation och den ska utvecklas i form av ett projekt. Och sen avslutar vi i bästa fall med ett projekts implementering där vi har då kommunikation och vi har lärande som hjälper användarna att börja använda det här. Där någonstans slutar projektet. Men då vet ju både du och jag från ADKA och från den här fyrstegsmodellen att den sista fasen är ju den viktigaste fasen och den är liksom inte med i projektplanen. Nej. Det som då kallas för adaption. Mm. Och det tror jag är en av de stora problemen inom change management, att man för det första planerar fel från början. Man tänker inte att projektet borde ju även omfatta så här beteendeförändringen som kommer sen. Absolut. Och att där plötsligt så där räcker inte teorin till att ta den hela vägen. Har du varit med om det någon gång att det liksom vänta lite, borde vi inte fortsätta 2 år till? Jo, och jag tror att där behöver ju professionen, förändringsledningen, behöver ju bli bättre på att stötta linjechefer. Att vi faktiskt börjar mäta effekterna av förändring. Vi, nu pratar jag från det företaget jag kommer från då. Inte jätteduktiga på det. Vi kan absolut bli mycket, mycket bättre på att mäta effekterna av förändringar. Inte att vi mäter på hur många initiativ vi startar. Och när du säger effekt så menar du den faktiska beteendeförändringen den som faktiska, i sin tur då resulterar i absolut. Fler kunder, nöjdare kunder, bättre lönsamhet och så vidare. Förhoppningsvis. Ja. Nej, det är inte många som är bra på det här. Nej. Kan jag nog säga. Jag tror att IKEA är ganska bra relativt sett. Det finns många som är betydligt... har betydligt svårare för det där. Ja. Vi vill ju alltid bli bättre. Ja, och det tycker jag det är det som gör att ni är så bra som ni är. Ja. Jag tänkte vi skulle börja närma oss lite avrundning här. Jag skulle vilja att du lämnar lite tips till de som har lyssnat på det här samtalet. Gärna. Och jag skulle gärna vilja ha dina 3 bästa tips då till andra som är i din profession. Andra change management professionals ska jag säga. Om du skulle vilja ge 3 tips hur de kan så att säga, lyckas i sitt arbete så att de känner sig nöjda med sitt arbete som då coach och allt det här vi har pratat om. Ja, kanske det första tipset jag skulle ge då, det är att se till att man håller sig till en struktur. Och det spelar inte så stor roll vilken modell man använder här. Och det är snarare vilken kontext man är i. Men håll dig till en modell och sedan håll fast vid den. Om man inte har verktygslådan, se till att skaffa dig verktygslådan. För teorin behöver du ibland och det får dig också känna dig lite trygg. Så se till att du använder en verktygslåda och en struktur. Det kommer att hjälpa ditt förändringsarbete. Håll i och håll ut. Det är ganska jobbigt med att jobba som förändringsledare just på grund av att individer reagerar olika. Ta det inte personligt. Jag har gjort det misstaget flera gånger och det är mot mig. De är arga. Nej, de reagerar som individen reagerar genom transition curve, förändringskurvan. Så ta det inte personligt. Och var modig och
skaffa dig nätverk, nätverka. Mm. Var duktig på att skaffa dig nätverk i organisationen, för du kommer behöva hjälp. Det är väl vad jag skulle säga till en förändringsledare. Struktur, håll i, håll ut och skaffa dig nätverk, ja. Om jag enkelt summerar. Ja, ja. Du ska få ge dina tre bästa tips till din linjechef. För här har vi ju då, för du, i den rollen som du har så ska du ju stötta projekt, linje och så vidare, att hantera förändring och att leda förändring. Om vi då tänker oss motparten, en linjechef eller en chef någonstans högre upp i organisationen. För att de ska få ut det mesta av dig som change management professional, vad ska de tänka på då? Där får du också ge tre tips. Håll dig till planen. Nej, jag bara ska. Nej, här är det ju de, och det är ju min sak att förklara för dem hur viktiga de är i allt förändringsarbete. De behöver vara rösten för förändring. Se till att de ber mig om material. Se till att de också bygger sina nätverk. För de behöver också bygga sina nätverk. Om vi är flera som säger samma sak, kommunicerar samma sak till många människor, så kommer vi successivt att lyckas. Engagera och motivera dina medarbetare och vara empatisk. Förändring är jobbigt för de flesta. Och det är inte alla förändringar som är jobbiga för vissa. Men för de flesta så kan det upplevas som jobbigt. Och då behöver vi vara lite empatiska och se människan och lyssna och vara tillgängliga under förändring. Så det är ju en ledares viktigaste roll att vara synlig i förändring. Och stötta sina medarbetare. Ja. Bra avslutning på det här samtalet tycker jag. Empati i dessa juletider tänker jag. Det är väl ett nyckelord. Vi avslutar här för jag ser att tiden håller på att rinna ut. Ja, det var jättekul att prata med dig, Peter. Ja, vi får prata mer sen. Ja, och vi kommer ju också efteråt att sitta att, nu ska vi se, där har vi kameran, sitta och svara på dem. Frågor som kommer in, ställ dem gärna till Britt. Behövs jag så kommer jag också att svara på mitt sätt. Vi kör väl ja, från nu och ja, vi ser en timme framåt. Så kollar vi av och svarar i chatten. Det var allt för denna gången. Jag hoppas att ni som har tittat nu har tyckt det här varit ett intressant samtal. Och att ni gärna kommer tillbaka. Vi planerar att göra en... fortsätta med det här, de här fokusseminarierna efter årsskiftet. Så att förhoppningsvis så får vi ut en sändning i januari och en i februari. Jag lovar ingenting, men det är planen i alla fall. Så tack så mycket. På återseende. Tack Britt. Tack för att jag fick komma.